Distriktsveterinärerna är en del av Jordbruksverket. Och det finns distriktsveterinärer över i princip hela Sverige. Och det som är speciellt med distriktsveterinärer kan man säga är att vi har beredskap dygnet runt året om. Så det finns alltid någon i beredskap. Vi åker ut mest till större djur, så hästar, kor, till viss del får, grisar och sådär, getter. Ibland åker vi ut till hund och katt och andra smådjur. Sen har vi också en klinik i Tomelilla och en klinik i Sjöbo som är öppen ibland för smådjuren, hund och katt och så. Så de kan komma in på utredningar, blodprovstagning, röntgen och sånt som vi inte har möjlighet att göra i fält. De flesta djur trivs ju bäst hemma i sin hemmiljö och vill liksom vara kvar där och vill inte alls åka in till någon klinik och så. Och då tycker jag att det är fint att man kan erbjuda att man i ett sånt läge kan komma ut till djuren, och vissa djur kan ju inte förflyttas så enkelt, så här kor och grisar och får och sådär. Sen så tycker jag ju om att jobba med större djur. Jag jobbar mycket med häst och nöt och så, och då har ju distriktsveterinären en stor del av det. Man kan känna sig som en superhjälte ena stunden och sen nästa besök är en jättesorglig avlivning, något trauma. Så det går verkligen upp och ner, och vi följer ju också djurägarna upp och ner. Ibland följer man ett djur under en längre tid och så blir det bättre, sen sämre och sen bättre. Att man liksom, det är verkligen blandat sorg och glädje över tid och över dagen. Det kan vara ganska tvära kast. Ja, det kan vara ett tungt jobb. Ofta mycket glädje också. Och vi ser ju nya kalvar komma till världen och det är otroligt häftigt också. Så att de glada dagarna väger helt klart upp. Det hjälper om man har bra kollegor som kan stötta en, och vi hjälps ofta åt. Ibland åker vi till och med ut två veterinärer till samma patient om den är lite krånglig och sådär, så att vi kan verkligen samarbeta. Ibland skickar vi patienterna mellan varann, och det gäller även andra kliniker i området att man kan samarbeta med dem. Skicka patienter mellan varann så att de får bästa möjliga vård, så att de får komma till den som är bäst på det som de behöver. Men jag tycker att vårt gäng på distriktsveterinären Sjöbusslen är jättehärliga.